Ja, vad tror du hände under Malins bilfärd till skolan? Ja, Det finns ju så otroligt många alternativ. Ja, Från början här så kör hon ju ganska långsamt. Under den första minuten här så, så accelererar hon från 0 meter per sekund till 10 eller förlåt, 0 km i timmen till 10 km i timmen. Så det är ju ganska långsamt där här, så troligtvis så befinner hon sig där då i ett bostadsområde kanske. Man kan inte ha så hög hastighet. Medan sen då under den här perioden så accelererar hon upp och kommer här då till en landsväg. Och sen här händer ju någonting. Det här är ju lite intressant. Här går ju hastigheten från 70 km i timmen till 0 km km/t väldigt, väldigt fort. Och här finns det lite olika alternativ. Antingen så är det något trafikljus. Sådär. Det kan ju vara så att det springer ut någonting framför henne. Vi kan skriva djur. Eller person. Springer ut. Framför bilen. Eller någonting annat. Ni kan säkert tänka på något något annat scenario som gör att man tvärbromsar. För det här det är ju en tvär inbromsning. Det är svårt att tolka den här på, någonting, på ett annat sätt. Utan man har kört 70 km i timmen en väldigt lång tid. Och plötsligt så bromsar man in. Det skulle också kunna vara så att man bor i Stockholm och man hamnar i en sån här trafikkö. De som bor i närheten av Stockholm men som bor i närheten av stora städer. När folk är på väg in till jobbet eller på väg ut från jobbet så kan det bli väldigt långa köer. Och här då kan man ju ha åkt på en väg där man inte haft så mycket köer och så sen helt plötsligt så kommer man i en kö och då får man tvärbromsa. Och så sen så går det ganska långsamt i kön. Och så sen så här kör man lite grann Snabbare, 50 km i timmen. Kanske in i något bebyggt område här med hastighetsbegränsningar. Och så sen så bromsar man ner, då, ner till noll när man kommer fram. Alltså, det är bara fantasin som sätter gränser. tänker vad är det som kan hända när man åker en, en bilfärd? Och så skriver man en berättelse då eh, som förklarar vad som hände här då eh, under bilfärden. Så, Det behöver inte vara uppsatser naturligtvis, utan en kort beskrivning vad är det som händer. Och det som är det intressanta det är ju den här delen. Att man ska få en förklaring till den här snabba hastighetsförändringen i grafen. här. Så.